här har vi alltså då Linus Schröder från Svenska Dagbladet. Stämmer. Vad tycker du om matchen hittills? Rätt klar Solna-dominans. De har bra koll på vad 08-orna försöker att göra och det ser ut som de är på väg mot semifinal. Är du förvånad? Faktiskt inte. Genom hela serien så tycker jag inte 08-orna har kunnat utnyttja sina långa killar Joakim Blom och Johan Åkesson tillräckligt bra. Så att jag trodde faktiskt på Solna inför matchen idag. Lasse Johansson sa ju egentligen det som du sa just nu, att deras gameplan var att få in bollen inside. Hur tycker du man lyckas med det? De började ju bra. Första kvarten så orkar de få in den. Men efter det så har det blivit väldigt mycket Jarell Blessing game. Och han är duktig, men han klarar inte av en hel match mot Solnas guard. Tack. Per Danielsson då från Dagens Nyheter. Vad tycker du om den här matchen? Nej, jag håller väl med Linus i stor del. Alltså, just inside-spel för 08 Stockholm har varit bedrövligt dåligt, framförallt andra kvarten. Men sen så håller jag Jonte Flowers och Joa Sten som de två motorerna som verkligen lyfter Solna. Och det var de som lyfte dem förra matchen också. Är du förvånad över Jonte Flowers återigen ett vansinnigt bra start på den här matchen? Borde inte 08 kunna lyckas med att stoppa Jonte? Nej, jag tror att han spelar ju för att stanna kvar och få förbättra sin egen statistik. Därför måste han göra bra matcher helt enkelt. Och då blir det svårt. När amerikaner är här som verkligen måste göra sig bra matcher, då blir det svårt. Det är ju bara att kolla på Blessing Game också. Han spelar också för sin statistik. Vad tycker du om Blessing Games insats? Ja, han spelar jättebra. Men han är ju själv. Det är det som är problemet. Passar han för lite? Ja, om du frågar Jonte så passar han säkert för lite. Men han tar ju sina skott i lägen när 08 är ganska trängda. Mikael Lindqvist har inte alls kommit in i matchen. Jag tror inte han har gjort poäng ens. Noll poäng hittills. Hur viktigt är Mikael Lindqvist för att 08 ska vinna det här? Ja, det är bara att titta på de två första matcherna. Eller match 2 och 3. När de vann och när Micke hade fullständigt lysande match här. Den tredje matchen var det. Så att ja, 27 poäng. 27 poäng, ja, precis. Han måste göra bra matcher. Vad är det med Mikael Lindqvist? Hur kan han blanda med otroligt fantastiska resultat med betydligt sämre resultat? Ja, men jag tror att han kommer inte till sina lägen. Solna stressar deras försvar är otroligt stressande och när de inte får bollen in sig, då får inte Micke sina öppna skott. Jag tror Micke har tagit 2-3 idag hittills. Ja, och får du inte in bollen in sig så får du inte bra skott. Så är det bara. Och då är det Blessing Game som har bollen. Han kan ta skotten när som helst. Man kan inte sätta dem varje. Om vi ska prata lite om basketligan i sin helhet nu då, grundserien. Vad tycker du om den, Linus? Ja, jag tycker att den har ju varit jämn. Många lag som faktiskt kunde vara med och slåss om guldet inför slutspelet som jag ser det. Tyvärr så bakom de lag som gick till slutspelet så var det något sämre insatser. Man hade väl väntat sig mer av Gotia framförallt. Ja. Det här laget som om Solna eller 08 vinner, något av de lagen kommer få möta Uppsala i semifinalen nu då. Vilket lag tror du passar bäst för Uppsala? Ja, svårt att säga, men det är alltid svårt i ett slutspel att spela mot ett lag som har tre som Solna har fantastiska guards, så att jag skulle nog, om jag var Uppsala coach, så hoppas på 08 att de vänder det här. Pella, vad säger du då? Vilket lag tror du passar bäst för Uppsala att möta? Solna eller 08? Nej, jag tycker det är ganska givet att det är 08 som passar dem bäst. Uppsala är otroligt stora, men de är inte lika snabba och ettriga som Solna är. Om vi ska prata i basketligan i sin helhet nu då, vilket lag tippar du Linus kommer vinna SM-guldet i år? Jag tror på Sundsvall. Sundsvall, det är ju spännande. Varför då? De har ju missat några gånger när de kanske har varit större favoriter än vad de är i år, men de har ju gått lysande på slutet. Avfärdade Södertälje enkelt och Södertälje inget dåligt lag. Dessutom så har de fått Olli Ilunga som verkligen kan försvara på guards, vilket de har haft lite problem med tidigare, framförallt förra året när de mötte Solna och inte klarade av dem. Här då, vad tycker du? Vad tippar du? Vad tippar du bättre? För svensk basket så vore det ju bra om Norrköping vinner, ja. I och med att de spelar dubbla ligor och har byggt hall och allting. Men orkar de? Det är den stora frågan. De har ju materialet, de borde ha spelet i sig. Men vi ser ju Jämtland som kunde pressa dem i fyra matcher, två eller tre förlängningar tror jag det var. Nej, men jag tror nog att det lag som vinner här har en
otroligt bra chans att vinna allting. Inte, du tippar inte Uppsala som SM-guldvinnare? Varför inte då? Jag är från Uppsala själv. Så att, det är klart att det vore kul om Uppsala vann. Men jag tror att de får... Jag tror att inte de... Möter de exempelvis Solna, då tror jag de får extremt svårt att ta sig till final överhuvudtaget. Det tror du? Ja. Varför då? Nej, som jag sagt tidigare, Solnas försvar passar otroligt illa.